när vi samverkar med musik och litteratur i ett utvecklat kulturbegrepp, då känner vi oss extra stolta. Vi har vårt fina hus mitt inne i centrala Stockholm och det ska användas och det ska fylla av liv. Och ikväll är det musiken som vi hör till. Jag vill gärna hälsa Florian Medför, välkommen fram, som ska slå an tonen för Stockholms amatör. Oj, hur känns det? Jag vänder mig om med alla dessa sjungande personer bakom mig. Hoppas att ni får en mycket trevlig kväll här i Konstakademin. Välkommen. Och om
konsten och om kollegan och vännen Morten Feldmans musik. Texten är i sitt original utförande uppstyckat i kortare sekvenser, där meningarna hackats upp och resonemangen är fritt associerande och både akademiska och opretentiösa på samma gång på grund av den okonventionella förläsningsformen som John Cage presenterar. Jag tänkte läsa några rader ur den här föreläsningen, för att ibland är det lite svårt att följa och förstå texten. Feldman speaks on, no sound, and takes, within broad limits, the first ones that come along. He has changed responsibility of the composer from making to accepting. Someone may object that the sound that happened were not interesting. Let him. Next time he hears the piece, it will be different. Perhaps less interesting, perhaps suddenly exciting. If one maintains secure possession of nothing, then there is no limit to what one may freely enjoy. There is only enjoyment. What is possessed is nothing. This is what is meant when one says, no continuity, no sound, no harmony, no melody, no counterpoint, no rhythm. That is to say, there is not one of the somethings that is no or not acceptable. Avslutningsvis så vill jag bara meddela några små ändringar jämfört med det som står i programboken. Det är nämligen så att vår blockflöjtist ikväll är Christine West och solist i Lecture on Something är Johanna på. Vi önskar er alla en mycket spännande konsertupplevelse. Tack så mycket! Thank you.
Thank you.
Amen.